Jag håller den här uppe. Håll min. Ah, här, håll den här. Den går över. Håll. Filma den. Här kommer alla igen. Ja. Roberto Paso, ale, ale. Där bor du där, ne? Ja. Det här var en redig dag, vet du, med en och går med kallpilsna där borta, vet du.